Sigurdsson med bollen här. Till Gunnarsson. Andersson. Till Hilliard som skjuter långt utifrån och drar i 3 poäng. Peleg. Griffiths kallar upp screenen. Passar ut en till Sisic och skjuter utifrån och drar i en 3 även han, Dusan Sisic. Hilliard hoppar upp, har ingen att passa. Letar efter Bisping, skjuter den själv istället. Brett Bisping med returen, utbildning till Sigurdsson. En snabb pull-up. Bra returtagning och 2 poäng av Simon Gunnarsson som gör då sina 2 första poäng. Hilliard. Bra spelat in till Brett Bisping som får stoppa i sina 2 första poäng. Vilket ju Nässjö gör. Tur då att man har en Hanusa som kan blocka den här. Jensson utmynd till Sharapovic som skjuter i 3 poäng. Och sig försvarare och släppa ut den till skyttar. Griskenas tar ett långt avslut. Offensiv retur. Griffiths. Attackerar förbi. Och Griffiths springer i 2 poäng. Angelo Griffiths. Hittar Vassi. Vassi får iväg någon typ av avslut. Inget fantastiskt anfallsspel det där av Nässjö. Istället Hilliard fram till Mornar som trycker i den. 32-46 har vi med 40 sekunder kvar att spela av den första halvleken. Nimrod Hilliard. Släpper ut den. Till Andersson. 18 poäng. Ner. Hilliard. Och det är en stil av Mantas Griskena. Så där har Nässjö en chans att springa. Istället passar man bakåt. Lugnar ner. Peleg. Hittar vad då? Hittar till Heder Tenell som stoppar i sina 2 första poäng. Till Johansson. In med den i färgen. Till Brett Bisping som vrider sig förbi Sisic och stoppar i 2 poäng. Sisic där mot Bisping. Sisic hook som han har satt 2 gånger tidigare. Inte den här gången. Istället Sigurdsson. Och Mari Mornar. Och det var ju tur för Sigurdsson för det där var inte något fantastiskt avslut i breaket. Sisic har tröttnat på att kötta under korgen. Drar i den där istället. Sätter avsluten eller inte, det är en annan sak. När Nässjö har problem att komma till de avslut som man vill ha. Sigurdsson, han tar den där själv och han gör ju det bra. Vassi släpper ut den igen till hörnet. Eliasson står på linjen. Ut med den till Mike Paul. Som slarvar bort den här bollen. Karin Vassi mot Johansson. Och där är Hanusa och petar i returen, gör sina 7:e poäng. Nässjö visar bra karaktär, kliver upp. Även om det bara är 2 minuter kvar. Och det är 2 poäng det där för Jakob Sigurdsson. Och vi skriver slutresultatet till 79-96. 79-96.